Nej, jag filmar så får du se sen. Släpp ner blicken lite. Nej. Ja, bra. Mindre svank istället för... Där, ja, snyggt. Bra. Det känns som att jag tar någon svank alls. Jo, då. Hur känns nacken i det här läget? Är den avslappnad eller spänd? Ja, den är avslappnad. Bra. Den här, jag tycker det är så svårt. Ja. Nu känns det som att jag inte har någon svar. Jo då.